den här härliga höstdagen, den är perfekt till att göra rårakor. Och rårakorna ska vi göra på Morikas plätthäll. Rårakorna kommer jag göra med en liten twist. Vi kommer nämligen ha i halloumi i. Och halloumi ger en liten umami-ton som framhäver alla andra smaker. Rårakor är ju jätteenkelt att göra. Och ändå så är det så fantastiskt gott. Nu drar vi igång hällen. Vi sätter på medelvärme så att rårakan hinner bli mjuk och få fin färg, men inte bli bränd och rå. En annan bra sak med murka, det är att det skyddar lågan mot vinden. Nu har vi ju valt att göra råraka på den här, men man kan ju göra massa andra maträtter. Det är jätteroligt att steka hela ägg på. De blir ju perfekt runda. Eller varför inte individuella omeletter? Ah, nu börjar det vattnas i munnen. Nu tänker jag faktiskt lägga på pilgrimsmusslorna här också. Jag tänkte faktiskt servera från pannan direkt. Så jag lägger upp det här, så ska vi börja med toppingen. Jag tar några skivor avokado till att börja med. Sen ska vi ha våran löjrom och crème fraîche. Vi slänger på lite rödlök också. Nu är rårakorna klara. Varför inte servera med ett glas bubbel till? Ut och ät med er.